HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Hallå alla HV-fans, hoppas ni har en riktigt god jul. Idag tänkte jag att vi ska gå runt och kika vad grabbarna i laget har för traditioner. Jag ska hem till familjen och bara ta det lugnt och ladda batterierna. Har du några planer med än det? Nej, vi ska väl försöka umgås så mycket som möjligt med släkt och passa på när man väl kan. Det är väl egentligen de enda planer jag har. Har ni några särskilda traditioner i din familj som ni alltid gör? När vi var yngre så spelade vi alltid bordshockeyturnering på juldagen, men ofta så är man ju, har man inte tid nu på juldagen när vi brukar träna och sådär. Men nu får vi se om man slänger fram det i år kanske, men jag tror annars förutom det så har vi inget speciellt förutom ja, det klassiska med julmat och kalanka och sådär. Vem är bäst i familjen på bordshockey då? Det var väl faktiskt tajt. Både jag, brorsan och pappa var jämt. Men vi fick sluta. Vi var osams ganska ofta så att vi fick lov att lägga ner det där tyvärr. Vi har haft ett otroligt stöd av våra fans här under hösten. Och har du någon julhälsning? Ja, man skulle bara vilja tacka för det fantastiska stöd vi har fått. Och vi hoppas att det kommer vara minst lika mycket folk nu till våren när det verkligen ska avgöras. Står vi här med Nätterberg och vad ska du göra under julen? Ja, det låter mysigt. Jag ska upp till min mormor och morfar i Järvsö. Fira jul med dem. Träffar inte dem ofta alls, speciellt nu med corona och allt. Så att det blir upp dit några dagar. Äntligen, får komma hem. Ja, det blir kul. Har ni några traditioner ni alltid gör? Oj, några traditioner vi alltid gör? Nej, jag tror det är ganska klassiskt. Alltså vanligt julfirande och vanlig mat och allting. Dock en grej brukar, vet inte om det är något ovanligt, men brukar gå till kyrkan på juldagen, på julotta. Ja, det brukar ju vara väldigt fint. Brukar kunna vara riktigt mysigt också. Ja. Vi har haft ett otroligt stöd här under hösten. Har du någon julhälsning till alla HV-fans? Ja, men egentligen bara tacka så jättemycket för allt stöd som du säger, Måns. Både på bortamatcher och hemmamatcher. Och sjukt kul att se vilken uppslutning det har varit. Så att god jul och gott nytt år till er allihopa. Vad önskar du i julklapp? Har du någon önskan? Nej, jag har faktiskt inte önskat mig någonting i år. Det är konstigt. Är det någonting som du skulle vilja ha som du har kommit på här nu på slutspurten? Fred på jorden. Jag vill tacka så hemskt mycket för stödet vi har fått så här långt och hoppas att ni håller i och att vi får en riktigt fin avslutning på den här säsongen. Förmodligen lite bingo med 23 blir det nog. Se om man kan vinna något. Det är väl det. Kanske baka någon julgodis, någon fudge eller något. Kanske lite trevligt. Så att, Blir du, går du för miljonen eller går du för den klassiska, få en nyårslott bara? Jag är glad för det lilla. Jag är glad för att vinna bara. Det är känslan som räknas. Ja, men julen känns ju lite som att man ska vara tacksam för det man har och sin omgivning. Har du någon favorit på julbordet? Ja, överlägset är vörtbröd med julskinka och senap. Finns ingen som slår det. Hur många sådana mackor blir det? Alltså det allra bästa är ju sen när man tar fram det på kvällen igen. När man tar kvällsmackorna. Då kan man nog alltså 5-6 stycken. Lätt. Så du kommer hamna i fysgruppen som behöver cykla av sig lite sen när vi kommer tillbaka här. Förmodligen. Panikträna 25. Har du någon favorit jullåt här nu? Som du kommer lyssna på? Nej, alltså jag har ingen favorit. Jag gillar rätt många så här. Men jag kan inte säga någon på raka. Men jag gillar, alltså Mix Megapol har kört lite jullåtar nu. Så det är bara att slå på dem så kommer en liten skön mix där. Både gammalt och nytt liksom. Ja, du slänger in en liten reklam där. Sponsrad? Ja, betalt samarbete. Nej. Jag har ingen aning om jag får säga det eller inte. Nej. Vi har haft ett otroligt stöd av alla HV-supportrar under hösten. Vill du skicka en liten julhälsning? Jag vill bara tacka så ofantligt mycket för allt stöd. Och det,
man hade nästan glömt bort hur det kändes av publik på läktarna nu efter det som har varit. Så att ni betyder allt för oss, och det, vi ser fram emot en rolig andra halva av säsongen tillsammans med er, så att vi knyter näven och kör på. Så tusen tack för allt stöd. What is your Christmas traditions at home? We usually Christmas Eve, just my immediate family gets together, and we do fondue. So it's a bunch of oil and pots, and you kind of just boil some like meat, chicken, steak, shrimp, mushrooms. So that's always fun to just hang around and be with the family around the table. And then Christmas Day, we kind of just take our time to wake up, kind of just wait when everybody's up, then we open gifts. But I haven't been home for Christmas in a while, so I'm starting to forget a few of the traditions that we do. You've eaten a couple of Swedish Christmas food. What do you think about it? Yeah, the Christmas table isn't my favorite. Me and Chad were talking about it a few days ago, and it's just a little bit different for us to see those kinds of foods. You know, we usually do like a hammer turkey, and usually get together with our grandparents who make some specialty meals that they make. So not a big fan of the Christmas table. Do you like anything on the Swedish one? Maybe the little hot dogs. Yeah. I don't know. Pinskorv. Yeah, exactly. Can you say it? Pinskorv. Yeah. I think those are pretty American, so I can handle those. Yeah. Yeah. Det var allt från omklädningsrummet denna gången, och jag vill önska alla HV-fans en god jul och hoppas att vi ses här i mellandagarna. Så var rädda om er och ha en trevlig jul.